Nu börjar uppbyggnadsfasen av nya centralen i Malmö. 34 ton tunga växlar lyfts på plats. De här växlarna kommer färdigprefabricerade på vagnar från Örebro och sen lossar vi och lägger dem på plats direkt. Gamla metoderna var ju att då fick man stå och bygga det här för hand i spårade tågen 3-4 dagar och bygga en sån här växel som du lägger på 3 timmar nu då. Du har bättre kvalitet på grejerna, det är byggt under tak från början så det är ju precision smått på upp till 2 mm. 3 meter kvar. Det här är små växlar. Det är de minsta vi lägger. Vi ska lägga här nästa vecka en som är 54 meter lång. Då. De här är bara 34 meter långa.